Jag heter Sandra Lindstedt och jag arbetar som thoraxkirurg på Skånes universitetssjukhus i Lund. Jag driver också forskning om framförallt om transplantation på lungtransplantation. Hur vi kan förbättra donerade organ för att göra fler vitala organ för transplantation. Jag jobbar mycket med att kunna förbättra de här organen med stamceller. Och tillsammans med dig ska vi idag prata om lungtransplantation och om din forskning. Men jag tänkte om vi börjar från början, hur många personer är det som står på väntelistan för nya lungor idag ungefär? Det varierar ju lite, men just idag är det 42 stycken personer som väntar på lungor i Sverige. Och just lungtransplantation är ett väldigt stort och komplext ingrepp. Kan du berätta lite grann om varför det är så komplext? Lungorna är ett mycket vitalt organ, stora organ, och det innebär det är en jättestor operation att byta lungor. Så att genomgå en lungtransplantation, det är en mycket stor operation, ett mycket stort ingrepp. Hur lång tid efter en transplantation blir man kvar på sjukhus ungefär? Det varierar lite beroende på hur man mår. Vi brukar ha att man ligger på sjukhus ungefär 4 veckor efter transplantationen. De donerade lungorna ska ju inte bara matcha mottagningen i avseende av blodgrupp och HLA och sådär, och antikroppar, utan de ska också matcha kroppsligt. Det vill säga en vuxen persons lungor passar inte in i ett litet barns kropp och tvärtom. Och vad innebär detta för alla som står på väntelistan för nya lungor? Ja, det innebär ju att de lungorna som vi kan använda till en viss recipient måste stämma överens i längd, hur stora lungorna är. Och det varierar då med kroppsstorleken. Och det är väldigt svårt att sätta in. Om man sätter in för stora lungor på en patient så får man stora problem. Likaså om man sätter in för små organ i en större patient, då blir det också stora problem. Utan den här matchen måste vara bra. Och det är klart att har man då donerade organ som är väldigt stora, majoriteten är väldigt stora, så kommer detta ha en negativ effekt på de som är små som står på listan för lungtransplantation. I genomsnitt, kan man säga någonting om väntetiden för nya lungor? Det varierar ju väldigt mycket och det har med tillgången på vitala donatororgan som vi får donerade. Men det har också att göra med, man kan se rent statistiskt sett att har man en vanligare blodgrupp så brukar man ofta få vänta lite kortare tid än om man har en lite ovanligare blodgrupp. Men sen är det också alltid slumpen som gör hur länge man får vänta på ett par nya organ. Ungefär när i sin lungsjukdom brukar man bli aktuell för att hamna på väntelistan eller för att utredas för transplantation? När man har en lungsjukdom som är, vi kallar det för ändstadie, där det inte finns några mer behandlingsalternativ och där man har en uppskattad livslängd på 2 år ifall man inte då transplanteras. Det är då man kan bli aktuell för lungtransplantation. Och ungefär hur många personer avlider i väntan på lungor? Det varierar ju också lite, men om vi tittar tillbaka på en 10-årsperiod så är det ungefär 50 personer som har avlidit i väntan på organ. Den här organbristen som vi har också, den gör också att egentligen så finns det fler patienter som skulle behöva ha en lungtransplantation, men att selektionen också blir hårdare på grund av att vi vet att vi har inte tillräckligt med organ. Hur tycker du att Sverige förhåller sig jämfört med andra länder vad gäller lungtransplantationer om man tittar på kanske antalet donerade lungor och genomförda lungtransplantationer? Förhållandet i Sverige är väldigt likt det som är i resten av världen. Det råder en brist på donerade eller brist på vitala donerade organ. Och vi har det behovet som finns kan inte fyllas som det är nu. Och det är en likartad situation i hela världen.
Som lungtransplanterare får man ju ofta två lungor, men man kan ibland få en lunga. Vad är det som avgör om man får en eller två lungor? Ja, vi har alltid som utgångspunkt att man ska få två lungor. Och anledningen till att man ska få, eller att vi har den utgångspunkten, är att om man tittar på överlevnaden efter lungtransplantation så klarar man sig mycket bättre om man får två lungor än om man får en lunga. Sen kan det finnas de omständigheterna då det kirurgiskt sett, anatomiskt sett, kan vara svårt, och att man då får en lunga, det är väldigt, väldigt ovanligt. Det kan också finnas situationer då man har stått väldigt länge på väntelistan och inte fått ett organ, och det kan komma en donator där det faktiskt bara, ja, vi säger en bilolycka till exempel, någon annan skada som har uppstått där det då bara är en lunga som går att donera och den andra inte har den kvaliteten som man behöver ha för en transplantation. Och det kanske bara finns då en lunga att donera. Och då kan man behöva ta den chansen. Du sa ju att det är väldigt ovanligt att man får en lunga. Och jag antar att det är ganska stor skillnad för mottagaren om man får en eller två lungor. Men att det under vissa förutsättningar så att säga, man tar den chansen. Det är bättre att få en lunga än ingen lunga så att säga. Men hur blir effekterna vid lungtransplantation med en lunga? Det är, när man då tittar på långtidsuppföljning så ser man att det är ofta ingen skillnad under de första åren. Men om man tittar på långtidsuppföljning så lever man längre med två transplanterade lungor än en transplanterad lunga. Och det är därför som vi har som utgångspunkt att alla ska få två lungor. Hur många lungor är det som doneras varje år och hur många av de här lungorna är det faktiskt möjligt att transplantera sen? Ungefär så är det. Det varierar ju också, men de senaste åren så ungefär 140 donatorer har det varit i Sverige då per år. Och det beror på lite hur skadade de här donerade lungorna är och hur många vi verkligen kan använda för klinisk transplantation. Och så därför varierar den siffran, men ungefär 50%. Nu kommer vi in lite grann på din forskning, men om vi börjar med att prata, vad är det som gör att det är så många lungor från donatorer som tyvärr måste kasseras? Lungorna är väldigt känsliga organ och när man då, en donator då som avlider, när man avlider under de omständigheterna så finns risk för att lungorna skadas. Dels genom att man får, det kallas för aspirationen när man egentligen sväljer ner mat i lungorna. De här donatorerna, när man blir en donator och avlider så ligger man ofta i respirator. Respiratorn kan också ge lungskador. Och det faktum av att donatorn är hjärndöd gör också att det blir en akut lungskada i lungorna. Och de här anledningarna kan då göra att vi inte kan använda de här organen eller de här lungorna för transplantation. Du Sandra, du har ju många forskningsprojekt på gång, men ett av dem handlar ju om hur stamceller ska möjliggöra för att öka antalet donerade lungor som faktiskt blir möjliga att transplantera. Vad är det stamcellerna kan hjälpa till med? Stamcellerna, vi tror inte att stamcellerna sätter sig i lungan och bildar ny vävnad. Det tror vi inte. Utan det man har kunnat visa är att stamceller, beroende på vilken miljö de kommer i, anpassar sig och reparerar vävnaden som den kommer till. Och just då med lungtransplantation så har vi då gjort mycket prekliniska försök där vi har behandlat skadade donatorlungor med stamceller. Då behandlar vi dem utanför kroppen, någonting som man brukar kalla för ex vivo, när man har lungan utanför kroppen då och ventilerar och perfunderar, så man cirkulerar, lungan är så att säga både cirkulerad av en blodblandning samtidigt då som att lungan andas.
Och i den här situationen har vi då tillsatt stamceller och kunnat visa att stamcellerna kan reparera vissa skador då på de här lungorna och göra dem så bra så att man skulle kunna använda dem för klinisk transplantation. Vad kommer de här stamcellerna som ni arbetar med ifrån? Vi arbetar med stamceller från många olika stamceller kan ju komma dels från benmärg, det kan komma från ett fettväv och det kan också komma från amnion eller navelsträng. Och vi har framförallt arbetat med stamceller som kommer från benmärg men också stamceller som kommer från amnionvätska. Du och ditt forskningsteam har ju sett väldigt fina resultat när ni arbetar med grislungor. Kan du berätta lite mer om vad det är ni har kunnat studera och hur resultaten har sett ut? När vi har gjort de här försöken då, så har vi lungorna har då fått en lungskada, precis en liknande lungskada som man får då när en person avlider och blir donator. Så inducerar vi en sådan lungskada i donatorn och därefter så tar vi ut de här lungorna och så behandlar vi dem i det här systemet där vi då tillför stamceller då på olika sätt och där vi då tittar på funktionen över tid. När vi sen då har gjort den här behandlingen så har vi också transplanterat de här lungorna i en mottagare och följt över tid. Och då, det man gärna vill titta på då, det är även om man då kan laga de här eller reparera, återskapa funktionen i skadade lungor, så vill man ju också försäkra sig om att de verkligen håller när man väl transplanterar lungorna sen. Och då har vi kunnat visa i de här pilotförsöken som vi har utfört att den tidiga graftfunktionen har varit väldigt bra och skilt sig markant från de här lungorna då som inte har fått behandling. Vad skulle du säga är nästa steg i forskningen för er just nu? Vi behöver göra det här i större serier framförallt för att kunna säkerställa våra resultat. Därefter så vi gör ju det här både då på grislungor men också på då humana lungor då som doneras men som i dagsläget inte kan användas för transplantation. Och de här lungorna behandlar vi idag men vi transplanterar dem inte. Om resultaten i en större serie då om vi kan visa det så är nästa steget en klinisk studie. Ja, och när tror du att ni kommer kunna liksom applicera den här behandlingsmetoden för behandling av donerade lungor från människor och sen då som blir aktuella för transplantation till människor på väntelistan? Det är ju alltid så svårt att säga och forskning tar alltid lång tid och forskning måste ta lång tid. Så jag vågar inte riktigt säga idag vad tidsramarna är, men jag skulle kunna tänka mig att det är inom några år. Vilka resultat kan man förvänta sig se då på sikt om det här blir aktuellt eller när man börjar använda den här behandlingsmetoden vid donation och transplantation? Vad är det för resultat man kan tänka sig se? Om man tittar på det som är gjort i prekliniskt, så det som vi har sett där och vad man då skulle kunna tänka sig att man kan förvänta sig också i kliniken, det är att vi kan få fler vitala organ för transplantation, det vill säga att tillgången på vitala donerade organ skulle bli större så fler skulle få möjlighet till en transplantation. Det vi också har sett är att när man väl transplanteras med ett organ som har fått behandling så verkar det organet också fungera väldigt väl immunologiskt. Om man får sia om de resultaten som vi har prekliniskt och att de skulle vara att vi skulle också se dem i kliniken, så skulle man då kunna se att fler organ skulle kunna bli aktuella för transplantation men också att utgången faktiskt skulle kunna bli bättre.
Har du någon uppfattning om hur många lungor det skulle kunna röra sig av, alltså om, i antal per år som skulle kunna bli aktuella för den här behandlingen? Om vi tänker på att ungefär, vi säger att 140, det är också, begränsningen ligger också i antalet av verkligen donerade organ som idag ligger på ungefär 140-160, det varierar ju lite grann. Och i dagsläget så kanske vi använder hälften. Så kanske hälften av den hälften kanske vi skulle kunna använda med den här metoden. Och det hade gett en stor förändring för de lungtransplanterade som står på väntelistan för transplantation. Den här behandlingsmetoden, vad skulle du säga att den innebär, den något speciellt för donatorn? Egentligen inte för donatorn, i och med att vi behandlar när vi tar ut organet från donatorn. Så det är först när man har bestämt sig för att, vad ska man säga, att donera, det är ju då som den här processen då börjar på. Så jag skulle säga att det kanske påverkar donatorn särskilt mycket. Jag skulle kanske tro att det påverkar den som ska få det här organet mer. Ja, då kom vi in på det. Vad innebär detta då för mottagaren, den som får lungorna och blir transplanterad med dem? Vad innebär att få en lunga som har genomgått den här behandlingen? Ja, vi tror inte att det ska vara någon skillnad. Om man ser på, för det som man är orolig för, det är ju att man ska tillsätta en behandling, och det här formen, det är ju celler. Och lungtransplantation, hela lungtransplantationsfältet, ett av de största problemen är ju faktiskt att man stöter bort sina lungor. Så om vi nu adderar en behandling så kan inte den i sig leda till en större avstötning. När man, stamceller använder man till många olika typer av behandlingar. Och man har använt det framförallt nu på covid-19, så pågår det väldigt många studier. Och när man då tittar på HLA-svar eller reaktion av, då, av den här behandlingen, så verkar det vara extremt ovanligt. Man har också gett stamcellsbehandling till lungtransplanterade fast i ett annat syfte. Och det gjorde man på de som har fått kronisk reaktion, som har transplanterade för länge sedan så att säga, eller för, som har gått en tid efter transplantationen. De behandlade man med stamceller. Och då kunde man se att några fick något bättre lungfunktion. Men det som kanske var absolut viktigast av det här var att det inte fanns några negativa effekter av den här behandlingen. Men det är klart att det här är ju någonting som vi måste ha med oss genom hela processen. Det måste vara en säker behandling. Så man skulle kunna säga att mottagarna av lungorna behöver egentligen inte genomgå någon kompletterande behandling eller börja äta ytterligare mediciner än de ordinarie medicinerna man såklart äter efter en transplantation? Nej, det ska det inte vara. Det man har ju gjort, man har gett stamceller, en pågående studie om stamceller och njurtransplantation, där man till och med har kunnat se att de som har fått stamceller efter, då har det varit att man har gett dem efter man har blivit transplanterad. De som då har fått stamceller, där har man till och med kunnat gå ner i immunosuppression efter. Så vi hoppas ju att det också ska gälla de lungtransplanterade. De lungtransplanterade har väldigt stora doser av immunosuppression för just att det är många som reagerar. Så man kanske inte ska hoppas på att just att vi kan gå ner i dos, men ingen tilläggsbehandling eller att man skulle behöva gå upp i dos, det är, då är den här behandlingen ingen behandling som man skulle, som ens ska tänka på att ge. Du kom in lite grann på just avstötning är ju ett väldigt stort problem vid lungtransplantation, och överlevnaden efter 5 år vid lungtransplantation är ungefär 50%. Och du har pratat om att den här metoden så att säga inte ska öka någon får man få mer avstötning, kanske inte heller ge förhoppningar om att man risken för avstötning ska minska. Men om vi börjar med fråga, vad är det som gör att just lungor har så hög, ja men det är så många som efter 5 år som förlorar eller får avstötning, förlorar sitt transplantat. Vad beror det på? Det är en jättebra fråga.
Och det vet man inte riktigt varför det är så. Det finns många teorier om det. Lungorna är det enda organet som har kontakt med omvärlden. Vi andas ju hela tiden och andas in mycket allergen. Och det tror man att det är en orsak till att man faktiskt reagerar eller stöter bort sina lungor. I lungorna pågår också många immunologiska reaktioner, många immunologiska processer som också kan vara en del i varför då man stöter bort sina lungor så lätt. Du sa ju lite också att det är svårt nu när det kommer till forskning och i framtiden att det är svårt att säga när det kommer bli aktuellt. Men en fråga jag tänkte fråga dig var faktiskt när du tror att det här kan bli en behandling vid donation och transplantation av lungor. Det är svårt att svara på. Ja, det är jättesvårt att svara på. Och som sagt, det måste vara en allting måste gå säkert till och därför ska man inte stressa igenom några sådana här situationer, utan det tar ju sin tid. Forskning tar tid och det måste få ta tid. Men om jag skulle gissa så kanske ett par år ifall allting vad ska man säga, ifall det inte man råkar på några hinder på vägen. Vad tror du om kostnaderna för en sån här typ av behandling? Det är ju också svårt att säga, men stamceller generellt är en väldigt dyr behandling. Å andra sidan så är det en dyr behandling att bli transplanterad. Och det är också dyrt att många stöter bort sina organ om man bara ska titta på kostnader och om man ska titta på allt det lidandet. Så jag tror att även om detta skulle resultera i en väldigt kostsam behandling så tror jag ändå att det är... Jag tror inte att det är det som kommer stoppa det. Tror du att den här behandlingsformen kommer kunna appliceras på andra organ också? Ja, det tror jag. Man har redan gjort försök på att använda det på andra organ. Men i lite olika syfte. Man har använt det på njurtransplantation då till exempel. Men framförallt då efter transplantationen. Men just i den här fasen att försöka antingen då att försöka förbättra organen för att få vitala organ eller att man har ett organ där man vill göra organet att det mottas lättare av mottagaren så att säga. Eller att man vill förlänga den tiden som organet kan vara utanför kroppen. Där är det också mycket forskning som pågår både inom njurtransplantation och levertransplantation. Forskning är ju otroligt viktigt, men för att forska behöver man ju medel. Hur stort hinder skulle du säga att bristen på forskningsmedel utgör? Ja, det är ju... forskningsmedel, det är ju alltid en kamp det här om forskningsmedel. Och om man tittar nu på hela pandemisituationen och hur kort tid det faktiskt tog att ta fram ett vaccin när det pumpades in pengar i den här sektorn, så kan man också se hur det kan ge en viss relation till hur just faktiskt pengar eller forskningsmedel kan styra forskningen och hur snabbt eller hur långsamt det kan gå. Så visst, forskningsmedel spelar stor roll. Vad tror du att vi kommer se mer av i framtiden när det kommer till donation och transplantation av lungor? Jag tror att vi kommer se mer där man försöker förbättra organ för transplantation. Både då på DBD men också på DCD, alltså båda typerna av donationer. Jag tror att det här är en väg framåt. Sandra, är det någonting du känner att jag har missat fråga dig om som du skulle vilja lägga till? Ja, jag skulle vilja lägga till att det här är en så viktig fråga att ingen ska behöva dö i väntan på ett nytt organ. Och att det finns metoder som är mycket lovande för att öka tillgången på vitala donerade organ.
Sandra, stort, stort tack för att du forskar för att vi i Sverige och i världen ska få öka antalet lungor som är donerade som går att transplantera och ge svårt sjuka patienter möjlighet till fortsatt liv. Det gör ju väldigt stor skillnad för alla som står på väntelistan men också för alla som vill bli donatorer i Sverige. Så tack snälla för att du har tagit tid och pratat med MoDo om denna viktiga fråga. Tack för att jag fick tillfälle och inbjudan att komma.